Ni är säkert många föräldrar som känner igen de här olika spelen. Spelbolagen, de manipulerar barn att lägga stora summor pengar på köp inne i spel. Så låter det i alla fall från Sveriges konsumenter som nu tillsammans med flera andra konsumentorganisationer anmäler en rad speljättar för att helt enkelt utnyttja barn. Och det handlar alltså om konsumentorganisationer runt om i hela Europa som nu ledsnat på spelbolagen och deras metoder. Totalt så är det 23 organisationer som nu krokar arm och lämnar in klagomål till EU:s konsumentskyddsnätverk. Och det är framförallt spelbolagens system med så kallade virtuella valutor som man är kritisk mot. Och vi kan väl ta och kika lite grann på hur det går till när man köper då olika saker i de här spelen. Först så börjar man med att betala med helt vanliga, riktiga pengar. Och det gör man då för att köpa en sån här valuta som bara finns just inne i det aktuella spelet. Och kritiken här handlar bland annat om att man inne i spelen endast ser vad de här sakerna kostar i den virtuella valutan och inte i riktiga pengar. Och det här är någonting som kan leda till att man kanske spenderar mer. Tack för det, Henrik, och varmt välkommen säger jag till Sinan Aktag som är internationell sekreterare på Sveriges konsumenter som alltså är en av många konsumentorganisationer i Europa som nu anmäler de här speljättarna. Tack så mycket. Du, att man kan köpa saker i spel, det är ju ingenting nytt. Det har man kunnat göra länge. Vad är det som gör att ni väljer att anmäla just nu? Vi har ju de senaste 5 åren ett flertal gånger påtalat att dataspelsindustrin är dålig på att respektera konsumenträttigheter, framför allt konsumenträttigheterna hos barn. Och det här är ju bara den senaste i en lång rad av anmälningar där vi då har zoomat in lite på det här med den virtuella valutan. När man tittar på, alltså Henrik förklarade ju, man måste ju ändå från början köpa de här virtuella valutorna med riktiga pengar. Mm. Och om man då riktar sig till barn, jag tänker att barn kanske inte har riktiga pengar, så föräldrarna är ju ändå inblandade på något sätt. Mm. Är det ändå ett utnyttjande av barn eller? Ja, men det skulle jag verkligen säga. Alltså föräldraansvaret är viktigt, men det går bara ett visst avstånd. Efter det så måste också spelbolagen, spelföretagen börja ta ansvar för det här. Det är inte så lätt som barn att förstå hur många svenska kronor som går på till exempel 150 diamanter eller 200 guldmynt. Mm. Det är svårt och föräldrarna kan ju inte hela tiden vara med när barnen spelar. Har ni någon koll på vilka summor det kan tänkas handla om? Det handlar ju om allt ifrån typ några kronor, en 20, 100 kronor upp till flera tusen kronor för ett enskilt köp. Så det är ju inga små summor. Och man ska också komma ihåg att även de här små summorna, om man köper väldigt många små saker så blir det ju mycket pengar i slutändan. Men har ni sett sådana här fall där det liksom har stuckit iväg och blivit riktigt illa också? Det har vi gjort och vi har hört om i vår konsumentvägledning också. Och man ser ju också den här typen av stories i media titt som tätt. Mm. Du har tidigare sagt att de här bolagen har en affärsmodell som utnyttjar barns svagheter. Mm. Vad menar du då? Vi vet ju att barn har en sämre impulskontroll. Vi vet att barn vill ha saker nu. Vi vet att barn oftast är lite sämre på matematik än vuxna. Och det spelföretagen gör är att de har utvecklat olika typer av marknadsföringserbjudanden som utnyttjar deras svagheter. Man utnyttjar att barnen vill komma till nästa bana eller vill ha nästa coola vapen. Och så gör man det svårt att förstå hur mycket det här kostar i verkliga pengar. För då menar ju du eller ni och konsumentorganisationerna att speljättarna, de gör det här väldigt medvetet. Ja, det menar vi, det stämmer. Vi pratade tidigare med Oliver som själv har spelat många av de här spelen som vi gav exempel på. Han har gjort det sedan han var 7 år, alltså sedan han var liten. Och han sa så här om hur lätt det är att köpa eller göra köp i spel. Så jag har ju spelat i många år och fortfarande och flera år sedan alldeles för lätt för småbarn att kunna gå in och bara handla. Det har hänt väldigt många som har förlorat mycket pengar för att deras barn inte vet vad de riktigt håller på med. Själv så försöker jag hålla mig undan mycket sådana spel, fast alla spel är sådana nu. Så allt jag kan rekommendera det är att föräldrar antingen går in på inställningar, på plattformar, allting. Eller sätter sig ner och faktiskt tar och pratar med sina barn.
Oliver är inne på det, att föräldrarna behöver prata med sina barn. Föräldrarna behöver sätta, inte vet jag, om man kan gå in och låsa för köp i spelen. Det finns ju såklart ett visst föräldraransvar, men du är inne på att spelbolagen också måste ta ansvar. Så är det. Alltså, om vi kollar överallt i vårt samhälle, om man går in i en butik eller handlar av någon i ett gatustånd eller på en marknad, så är man väldigt noggrann med att enligt marknadsföringslagen och andra lagar vara tydliga med vad kostar den här varan. Det ska man få veta på förhand. Det är i stort sett enda stället i liksom vårt samhälle just nu där konsumenter inte kan förvänta sig att veta vad saker och ting ska kosta. Det är inuti de här datorspelen. Så vi vill ju att spelbolagen som ett första steg börjar visa sina priser i verkliga valutor, svenska kronor. Det är det här med att det är en helt ny värld som har öppnat sig och regleringen följer liksom inte riktigt med. Vi har ju sett flera exempel på det. Samtidigt är ju inte det här längre en jätteny värld. Jag menar, tv-spel har funnits väldigt länge, men de här företeelserna med virtuella valutor, ja, de är relativt nya, men nu börjar vi komma ikapp och vi tror ju att vi kommer att få gehör för det här ifrån konsumentskyddsmyndigheterna och även EU-kommissionen. Det europeiska branschorganet VGE säger att bolagen följer lagstiftningen. De skriver så här: våra medlemmar respekterar alltid de europeiska konsumentlagarna i hur de erbjuder de här köpen. Det är också lite sant. Ja, alltså de gör ju tolkningen att den enda verkliga transaktionen som sker, det är när man köper den här låtsasvalutan i första steget. När man sedan använder låtsasvalutan inuti spelen, det menar de, det är inte verkliga transaktioner och därför så gäller inte längre konsumenträtten. Men det tycker vi är ett väldigt underligt sätt att se på det. Men nu har ni gått ihop. Ni har ju mycket muskler tillsammans. Tror du att ni kommer vinna den här fighten? Jag tror verkligen det. EU-kommissionen och de konsumentskyddande myndigheterna har varit inne. De är på väg åt det här hållet. Nu behöver vi bara ett sista förtydligande. Att man ska behöva visa priser i verklig valuta också inne i datorspel. Precis som i alla andra butiker i vårt samhälle. Stort tack för det, Sinnan Akdag, som alltså är internationell sekreterare på Sveriges konsumenter. Tack så mycket.